legend. I have nothing to lose. Nothing can stop me. I'm all the way up. Wake up. I know what's real. Escape reality. Hardwired. Yourself. I can see the end inside. Three, two, one, hardwired. In och titta. Vi hörs. Tja. Tjena. Boom. Fan vad fränt. Fan vad fränt. Det är så jävla fränt. Oh,
vad fan. Det här är livet. Det är livet, okej. Okay, men vi får bara åka runt och vara fulla. Arvid, din pappa har den häftigaste bilen här. Åh, oh, gud. Säg mig, vad hände där inne?